Gamla foton. Idag ska vi återskapa gamla foton. Jag rensade min gamla hårddisk nyligen. Ni vet, en sån här riktig klump som knappt har något minne och som man måste koppla in ström i för att den ska fungera. It's old. På den här hårddisken så ligger nästan alla bilder som jag någonsin tagit mellan 2008 hela vägen fram till 2020. Jag måste ändå ge mig en klapp på axeln och säga att jag har varit jävligt duktig på att arkivera foton. Det mesta är ju skit, såklart. Men jag tänkte såhär, eftersom det finns foton från liksom 13 år bakåt i tiden, så skulle vi kunna ta ett foto från typ 2010-2011 och återskapa det idag och se, kan jag göra det bättre? Kommer det bli skit? Kan jag återskapa det överhuvudtaget? Jag har ingen aning. Jag har därför gått in i mappen för 2011. Vi väljer maj för det nu. De här fotona kommer jag faktiskt ihåg. Åh, herregud. Den här bilden minns jag, för den här laddade jag på Tumblr. Jag var så jävla nöjd med den här bilden. Ja, det är LP-skivor på golvet, det stämmer. Jag har lagt ut jättemycket, jag hade jättemycket LP-skivor. För det tyckte jag var artsy eller något. Så den här bilden minns jag, och den här vet jag att jag var supernöjd med. Så att jag har valt ut och tänkt, vi tar denna. Den ska jag försöka återskapa idag. Den här kommer jag också ihåg, jag laddade upp på Tumblr. Inte så speciell, jag sitter i soffan med min dator. Det är liksom, det är vad det är. Men det roliga är, jag har liksom kvar det mesta av de här kläderna. Jag liksom, jag kastar ju typ ingenting. Så jag tänker att jag ska gå ut i min galleri och bryta fram de sakerna. Styr upp och sen så, det är inte mer to it. Vi ska tuta och köra och se om jag kan göra det här bättre eller sämre. Jag har ingen aning. Jag hoppas det blir roligt. Okej, vi kör! Alrighty, badidy. Mycket av de här sakerna som jag har i de här bilderna har jag faktiskt kvar. Jag har kvar den här skjortan som är på soffbilden. Och jag har den här både hatten, koppen och den här jeansvästen vet jag om att jag har. Sen är ju, var har jag det är ju nästa fråga då. Kan det vara, jag har inte världens bästa garderober, det kan jag inte säga. Fan, jag är ganska säker på att jag hade tagit den här jävla flanellskjortan för inte allt för länge sedan. Men jag hade den på min Instagram för typ, vadå, en vecka sedan, två. Varför har den tagit vägen? Jag har tappat bort den. Hallå? Jag har en liten misstanke om att jag har lagt ut den i mitt förråd. Åh nej, åh nej. Alltså mitt förråd, det är nightmare, okej. Det verkar inte bättre än att västen, hatten har jag. Här är hatten. Förutom det så behöver jag någon långärmad grå t-shirt liknande grej. Jag har den här, det är inte samma gråa tröja som jag hade på den här bilden på golvet. Men den är liknande. Den där gråa morfarströjan som jag har på mig, den finns fortfarande. Jag har den, men den är hemma hos mina föräldrar i Skåne. Så att jag kommer inte kunna ta den. Jag har ju någon form av sandaler på mig på den bilden som jag tog för 10 år sedan. De där espandrillusarna har jag inte kvar. De har åkt i någon form av sop. Det jag har istället är ju typ, ja, de här Dr. Martin skorna. De är ju också någon sån här liksom låg, lite halvöppen fot situation. Så jag lägger dem också. Jag tänker att jag får ändå tolka om lite nu, eftersom det har ändå gått 10 år. Jag ska inte recreate det så det ser exakt likadant ut. Jag vill ändå liksom uppa mitt game lite. Men okej, jag ska ut i mitt förråd och hämta skiten. Wish me luck. Mission completed. Här har jag tänker att jag ska börja med den här bilden när jag sitter i soffan, för det är den enklaste att göra. För det behöver jag egentligen bara ställa kameran i ungefär samma vinkel, sätta mig i soffan, kanske ljussätta lite snyggare. Och sen ska den ju vara mer eller mindre färdig. Jag har även tagit fram mitt gamla stativ som jag också använde för 10 år sedan. Det här stativet har varit med mig fram till idag. Jag använder det fortfarande från och till. Men det saknas delar, plastig och ranglig. Men det gör jobbet. Så bara för sakens skull ska jag använda det gamla stativet också. Okej, jag ska ta på mig. Jag ska ha någon form av mössa och jag tror det är en vit t-shirt jag har under. Sen ska jag ta fram och leta upp. Jag har ju inte kvar den här gröna mössan, så jag får ta någon annan. På med skjortan, rigga upp, ställ in lite ljus, ni vet, fix och trixa. Så får vi se hur det blir. Okej. Jag har nu typ bytat om. Jag har riggat upp min kamera. Och nu tänker jag så här, jag ska ju ta bilden som om jag skulle ta den idag och använda de tricks och knicks som jag kan när det kommer till liksom komposition och ljussättning och såna grejer. Så att jag har liksom tagit och satt massa, jag vet inte, ser ni alla plantor här. Jag ska försöka styra upp såna här plantorna liksom här i förgrunden lite snyggt, för det är något jag brukar göra på mina Instagram-bilder nowadays. Så att det liksom är någonting lite blurry framför bilden. Det gör att det känns som att bilden är lite djupare och sådär. Så jag tänker jag ska liksom flytta runt de här, för nu står de verkligen bara så här rakt upp och ner som en jävla ram. De behöver liksom komma lite närmare så att det blir liksom mer något, ja, men något sånt här liksom. Sen ska datorn vara typ så någonting. Så ska jag sitta
Och ser lite deppig ut. Jag hittar fan exakt samma mugg som jag har haft i de andra. Eller kopp eller vad fan det räknas om. Jag sätter dem där. Men ja, låt mig fixa till plantorna lite. Och sen river vi av de här bilderna. Det kanske blir skit, jag vet inte. Oftast när jag tar bilder så tar jag massa bilder. Och sen så tittar man och ser man, ah, fan det här blir inte bra. Och så får man ta nya bilder och så får man hålla på så tills man blir nöjd. Jag tänker att det är typ vad jag kommer göra nu också. Timon rullar. Ja, det är inte så långt ifrån redan to begin with. Den gamla bilden är jävligt mycket vidare. Så jag är väldigt liten i bilden. Men skitsamma, vi fortsätter försöka. Vad tror vi? Tror vi det här blir bra? Jag ska titta. Ja, de är ändå liknande ska jag säga. Jag är mycket mer av en cute boy på den gamla dock. Okej, jag kommer att ta ett par bilder till och försöka få till någonting bra. Och sen så... sen ger vi oss på den andra. Det var då dags för bild nummer två. Jag vet inte om de här bilderna... Grejen är det där. Är de lätta bilderna att ta? Den vi ska ta nu är den svåra. Oh, det var svårare än vad jag trodde att recreate dem här. Jag ser ut som någon jävla Han Solo wannabe. Och ja, på originalbilden så har jag någon jävla kartong på huvudet som jag ritat två streck på. Den kartongen hade jag också kvar i typ... Skojar inte om jag säger nu 7-8 år. Jag tror jag kastade den kartongen när jag flyttade till Stockholm 2018. För jag hade den på mitt gamla kontor, ni som kommer ihåg det kontoret. Så den var med länge med den här hatten på sig. Nice. Jag kommer inte ha en kartong på huvudet denna gången. Utan jag tänker istället att jag ska göra någon sån här Photoshop-lösning typ. Köra någon sån här Terminator-grej. Att jag antingen ersätter hela mitt huvud med ett robothuvud. Eller att jag gör liksom halva ansiktet som en robot och andra halvan som mig själv. Jag vet inte riktigt. Vi får se när vi laddar in skiten i datorn. Även på originalbilden så sitter jag ju lutad mot en vägg. Det är ju också ett problem... nu. De bilderna är tagna i mina föräldrars hus. Jag har ingen tum vägg. Möjligtvis om jag sätter mig i sängen. Det skulle jag kunna göra. Det är antingen sitta i sängen eller sitta med typ den här. Jag har inte riktigt bestämt vilket jag ska göra än. Och jag har ju uppenbart inga typ 50 LP-skivor heller. Utan det kommer jag antingen behöva photoshoppa in eller bara skita i helt och hållet. Blir det skit, då får man bara strunta i det så får jag köra bara liksom säng istället. Förutom det så har jag då även tagit fram den här muggen, den använder jag för Photoshop också. Men det är den här jag håller liksom i handen och dricker ur. Så den ska vi ha. Jag har även hittat, jag håller en cigarett i handen. Det roliga är, jag rökte inte. Så att jag hade bara dem som något jävla prop i mina bilder. För jag tyckte det var coolt med cigaretter. Oh my fucking lord, så jävla töntig. Men okej, okay. Jag har kvar exakt samma prop-cigaretter. Som är med på den bilden också. Jag har ju inte rökt dem, uppenbarligen. Så i min låda med bara... så här massa rekvisita. Så har jag de här rekvisita-cigaretterna då. Det är något gammalt Marlboro-paket. Jag vet inte vad jag har fått ifrån. För jag uppenbarligen inte köpt det själv. För det står på något oklart språk. På de här tags. Jag har ingen aning. Jag tror till här är till och med den cigaretten som är med i bilden. För den är lite så här sumpig för att jag har haft den i munden. Så att ja, den ska jag ju också ha. Och så tänker jag att jag ska lägga in i Photoshop lite rök och sånt skit. Jag kommer uppenbarligen inte tända den för det luktar fucking apa. Så att jag ska rigga kameran och sen så får jag testa mig fram helt enkelt. Okej, jag tittar igenom bilderna nu. Ja, det är inga fantastiska skapor så det kan jag inte säga. Men det är nog good enough för att bli någonting i alla fall. Varm blir man av att klättra upp på den här sängen i massa gånger. jag är inte lika smidig som jag en gång var. Men okej, vi har någonting att jobba med. Jag ska ladda in detta i min dator. Sen ska vi sätta oss i typ Photoshop och lite Lightroom och sådär. Ska vi se om vi kan göra någonting av det här, jag vet inte. Bilderna är nu inladdade i min dator. Ser nu när jag ser dem stort att... jag är nog fan lite i ofokus tror jag. Men det gör ingenting, man kommer inte märka det. Så ja, här har vi de olika. Tycker alla är väl ganska fine. Men jag tror det här är nog en av de som är mest lika originalet. Så jag har valt ut den. Och så tänker jag att jag ska ta någon av de här med grå möss också och ge den ett försök. Och sen har vi de här i sängen. I sängen då. Ja, det var svårt att hinna klicka på liksom timer, self-timer. Så alltså klättra upp i sängen. Jag hann inte alla gånger. Det är många sådana här liksom awkward när jag inte hunnit sätta man är ordentligt. Men jag tror de här sista är nog de bästa. Det här är nog den bästa av dem jag tog tror jag. Så att vi kör på den. Vi drar in dessa i Lightroom. Som är ett program där man redigerar foton. Okej, okay. Nu kommer jag så här. Jag ska inte försöka efterlikna originalen allt för mycket. Utan jag ska försöka göra det som om jag gjorde det nu. Men jag aldrig har sett originalbilderna. Hur hade jag redigerat de här? Först och främst så gör jag ju nästan alltid lite sånt här shit. Det är så här, vi ska lägga på lite kontrast och vi ska ni vet, om man kikar på vad jag gör på min Instagram, det är inte så avancerat egentligen. Det är så här, man får pilla runt lite så här med kontrast och highlight och sånt skit tills man känner att ja, men det här ser snyggt ut. Och sen så ligger ju mycket i liksom själva den här färgbalansverktyget som finns här nere. Jag menar, man kan liksom ta bort, det är det här alla influencers gör på Instagram. De tar bort alla gula toner som blir så här svart och vitt ish. För att
Det gula är inte så snyggt. Det är en ganska ful färg. Så här, vi kan ta ner det röda lite. Vill man ha det riktigt svartvitt så tar man ofta bort de blåa tonerna också. Men det kommer vi inte göra idag, för vi har kopparna nere som vi vill ha kvar. Så att vi mättar den lite, men vi vill ändå ha ganska... Det är också blått i liksom min skjorta. En annan grej som jag ofta gör på min Instagram är att jag drar liksom de gröna tonerna mot ett gulare hål. Så att allting ser väldigt så här dött och visset ut. Kanske det är någonting. Jag ser ju redan nu att den här kommer ju bli bättre än den här. Ljuset är mycket bättre på den här. För jag satt en lampa i datorn liksom. Innanför, bakom skärmen, så satt jag en liten sån här. Jag har en sån här lampa som man kan liksom... Som går på batteri. Så den satt jag bakom skärmen. För att verkligen få det här ljuset på mig som jag har i originalbilden då. Och det har jag ju inte gjort på denna bilden. Så det är därför den är mycket plattare. Så att även om vi skulle liksom kopiera över här. Jag tror inte... Alltså den är inte fy skam. Det ska jag inte säga. Den är mindre lik originalet. Men jag tycker nu fortfarande den är ganska snygg. Okej, vi sparar båda. Förutom det ska vi även lägga på lite så här vignettering och sånt skit. Det är så att det blir liksom lite mörkare runt om i kanterna. Det vill vi göra typ... Där har vi... Här har vi mig. Man kan liksom, ja ni ser, nu kan jag göra så att det är helt svart runt omkring mig. Det vill jag inte göra dock. Men vi vill göra så att jag står ut lite mer. Det ska vara som att den här strålkastaren från datorn bara lyser upp mig. Och allt annat är ganska liksom neddämpat och murret. Ja men typ så någonting. Nu redigerar jag jävligt snabbt. Men jag tror inte den här behöver nog inte så mycket. För den är ganska simpel. Ja men det är vad det är. Jag sitter i en soffa. Jag kan inte göra så mycket åt det. Den här kommer ta desto mer tid kan jag säga. Så att desto snabbare jag kan bli färdig med denna, desto bättre är det. Vi ska också ta bort. Jag har lite sådär smått skit. Ni ser, jag har lite några jävla finnar här och lite sånt där. Det ska jag också ta bort. Vissa tycker det är fel att ta bort finnar och såna grejer på foton och manipulera bilderna. Jag tycker inte det. Jag tycker att finnar tycker jag fan. Så länge man inte ändrar hur man ser. Jag gör inte typ så här mitt ansikte. Jag förändrar inte mitt ansikte. Jag gör inte mina ögon större eller något sånt skit. Utan det jag gör är verkligen bara att ta bort finnar. För de här finnarna är inte en del av mitt utseende. De ligger utanpå mitt utseende. Så en dag när jag inte har en enda finne, då ser jag ut så här. Därför tycker jag inte det är fel att man tar bort typ små finnar och sånt skit man har. Sen är det väl vissa som tycker att man spar på någon sån här skönhetsideal genom att göra det. Sure, jag köper det argumentet. Men jag tar bort dem ändå. Usch, nu ska vi in på den här jäveln. Fy fan, den här... Det här kommer bli... Hur ska jag få till det här till att bli någonting vettigt? I do not know. Jag tänker, jag kommer börja med att göra ungefär samma som jag gjorde på den förra bilden. Ni vet, ta bort allt där, för ni ser gult, hur mycket gult det är. Om jag drar upp gult på max. Det ser ut som vägen är en hudsjukdom. Det är lite småfattig belysning. Allting ser lite småfattigt ut. För det är verkligen bara grå väg, gråa lakan. Och sen ser jag då som också är ganska grå. I förhållande till den här originalbilden då som har jättemycket färg och skit. Så jag får mitt ansikte poppa lite extra. Sen ska vi göra lite så här små vignetteringstjofs på denna också. Det är lite som att det är någon form av strålkastarljus som liksom kommer uppifrån och därför blir det liksom lite mörkt på sidorna. Jag vet inte. Jag får försöka rädda det med mina Photoshop skills, I don't know. Vi exporterar de här bilderna som drar vi in med Photoshop. All right, jag tänker att jag ska lägga den gamla bilden ovanpå den nya. Passa in, det här ser ju jävligt roligt ut. Passa in dem så gott det går. Så att man kan göra lite sån här före efter situation. Den här är ju väldigt mörk. Och den här är väldigt ljus. Men det kanske är nice. Det kanske är nice att visa. Jag har levt ändå 10 år sedan det här hände. Det har varit jävligt mycket mörker som dess. Ja, det är ju inte riktigt samma vibe på de här två bilderna. Det kan man ju inte säga. Men skitsamma. Oh my fucking lord. Ja, visst. Åldrats har jag i alla fall gjort. Här är inte så mycket att pilla med liksom. Så jag tänker vi går tillbaka till den här jävla robotbilden. För det jag vill göra nu. Jag måste ju göra mig själv till en robot på något vänster. Det räcker ju inte bara med att jag sitter likadant. Utan den här är ju någon form av robotsituation. Och det är väl någonting liksom. Så, det är ju något åt det här hållet liksom. Jag kanske bara tar den här. Vi tjoffar in den. Den kan vara bra. Annars har vi liksom någon sån här Terminator-grej. Jag skulle kunna skära ut den och göra samma sak fast själv då. Den slänger vi också in. Vi kan ju börja med den här den enklaste. För den här är verkligen bara placera in. På mitt huvud typ. Shit, skalan är alltid lite wonky alltså. För det blir ju helt, alltså inte rätt ut alls. Jag vet ju att det sticker ut och skit här nu. Men det är inte färdigt, jag behöver bara försöka få ögat och örat på ish rätt plats. Ja, jag är inte såld, det är jag inte. Det är inte superbra. Här har vi den här Terminator-skallen, den är fan ändå jävla wonky realness. Det är så skär. Okej, jag måste ta tillbaka min näsa. Jag kan inte ha den är, att näsan inte syns. Det är så helt sinnessjukt ut. Det ser sjukt ut, näsan måste komma fram. Ja, det är sådär skulle jag säga. Ändå något bättre än den. Men det är ju en klein tröst för den här ser ut som skit. Oh my fucking god. Okej, okay. Jag är tveksam till om det här kommer bli bättre än liksom bara den här. Det må vara en pappkartong men det är ändå bättre alltså. Jag tror den här är nog den bästa bilden jag går på. Men jag kommer inte kunna göra det så här. Jag måste nog
Jag får nog fokusera på typ en liten del av mitt ansikte och få den att se riktigt bra ut. Och så skiter jag i det andra, för att annars kommer det bli, annars kommer det se ut sådär. Det är en katastrof. Så här kan vi inte ha det. Det ser ut som, nu har jag inte riktigt försökt i och för sig, men det är så shit. Jag menar, det här är det vi börjar med. Det är den jävla lådan. Låt mig trixa och knixa lite. Okej, så det jag har gjort nu, vi har då det här, som ser ut som shit. Men sen så lägger jag på flares på ögonen. Hej, plötsligt ser inte lika mycket ut som shit längre. Jag menar, om man tittar på hål, jag skulle ändå säga att det är helt okej. Sen lägger vi på lite rök på den här jäveln. Jag har lagt på lite mer så här rök i luften. Och sen så lägger jag på en liten glöd här nere, så det ser ut som att den är shit hänt. Och det är väl typ det, alltså jag menar, det här... ja, det börjar, det här är liksom originalbilden. Och det här är vad jag har just nu. Jag vet inte. Frågan är, ska jag försöka liksom lägga på det här skitet? Kanske. Jag kan ju testa. Det kanske ser helt för jäkligt ut. Jag vet inte. Jag inser också nu att jag borde tagit bort täcket när jag satt mig i sängen. För att min sko göms ju bakom täcket lite. Så nu när jag lägger på liksom det här ovanpå, så kommer det ju antagligen se helt galet ut. Men ja. Som alltid när man gör grejer i Photoshop så här. Jag blir ju... Jag blev väldigt medveten om att saker och ting ser ut som skit i början nu när ni tittar på medan jag gör det här. För att processen när man gör någonting sånt här är verkligen så här: ah, det ser ut som shit. Ah, det ser ut som shit. Shit, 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 mer shit. Ah! Det ser inte ut som shit nu helt plötsligt. Men vägen dit är så lång. Shit, nej du. Det här, jag är så tveksam. Alltså, om man tittar på långt avstånd, då ser det inte så illa ut. Men sekunder, du kommer nära så bara, vad fan är det här för någonting? Vad är det som händer? Alltså, hade jag lagt superduper mycket tid, så hade jag nog kunnat få det att se okej ut, tror jag. Men då måste jag nog klona skor och såna grejer, för att alltså, det blir ju fel. Men ni ser ju här, det saknas ju sko. Vilket man uppenbart ser, det ser ut som att skon har åkt ner i de här jävla skivorna. Så då måste jag försöka återskapa den delen av skon som inte syns. Ja, ni kan ju själv gissa hur lätt det är. Gosh. Så att, vet ni vad? Det blir inget guld. Det får bara bli så här. Okej, okay, exportera ut dem här, så lägger jag dem före efter varandra, så får ni se hur det ser ut. Är ni redo för the big reveal? Vi börjar med den i soffan. Här har vi originalet. Och här har vi det nya då. Man ser ju... Jag har ju mitt utseende har ju fan förändrats. Det måste man i alla fall säga. Om det är någonting jag kan konkludera utifrån denna videon är att mitt ansikte har bytt form. Man säger att 10 år har passerat. Jag tyckte att den här kan vi inte ens diskutera. Den nya bilden är ju 100% bättre än den gamla här. Det är inget snack om saken. Den är jag ändå nöjd med. Men sen har vi ju då den här robotbilden då. Här har vi originalet. 10 år senare har vi det... Nej. Oh. Ja, jag vet inte. Ja, det är olika vibe, det får man ju säga. Bättre vet jag inte om jag skulle säga att jag tycker att det är. För de är typ lika dåliga båda två faktiskt. Tack så mycket för att titta. Jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, vill supporta mig. Säg jättegärna en video till. Jag har fått ut 2 stycken till det här. Och följ mig på Instagram och TikTok om du inte redan gör det. Länkarna finns i beskrivningen. Ett extra tack till er som gör detta, för det betyder verkligen jättemycket för mig. Så för att alla Kings kommer att tycka att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Håll.